Djävulens nummer. 666 000 prenumeranter! Djävulens nummer. Okej, okay, från och med idag så får ingen prenumerera eller avprenumerera på den här kanalen. För vi har nått det ultimata numret! 666! Så, för att fira att vi har uppnått Djävulens nummer, så ska vi se på Djävulens kanal! Okej, för alla er som inte vet vad Trumtrum är för någonting, så är det en lifehack-kanal fast för små, små barn. För ni vet ju att små, små barn älskar att göra lifehacks. Speciellt när de är runt 1-2. 15 ways to sneak snacks into the plane! Ja, som ni ser på thumbnailen så kommer det här vara en riktigt dundervideo. Learn how to sneak food onto a plane! Fast, vänta. Får man inte ta med mat på ett plan? Oh, ja, nog med frågor, okej? Okay? Nu gäller det bara att stänga av hjärnan och njuta! I want to sneak in some popcorn! Varför? Det kommer inte finnas någon mikrovågsugn på planet. Vad ska jag göra med de där små popcornen? Ska jag bara sitta och tugga på dem eller? But hiding it in a suitcase was a stupid idea! Varför? The temperature inside the luggage scanner is higher! Ah, just ja. Den oerhörda temperaturen i luggage scanner får dem att poppa. Ja, åh, att jag glömde bort den. För du vet ju att när du tar ut din väska ur röntgenmaskinen, då är den varm ju. Ni vet. Oh, something exploded. Miss, is this your suitcase? I'll check it. Shit, jag tror att det är någon sorts bomb i den här väskan. Something exploded. Vad ska jag göra? Ska jag vänta på insatsstyrkan och låta dem öppna den med sin högteknologiska teknik? Eller vänta, skit i den där. Jag gör det själv. Vet du vad? Kom allesammans. Kom närmare och titta på när jag öppnar den här väskan som jag tror innehåller en bomb. It's pretty bad to have a cast on your arm. Ja, jo. Jag antar det. Poor girl, come in and bring your cast. Ja, vad ska hon annars göra? Skulle hon ta av den eller? Eller? Du där, du med bruten kropp. Kom in, men ta av dig allt gips och bandage och sånt. Det är inte tillåtet här på flygplatsen. Du får inte ha det här. Jag bryr mig inte om att varenda ben i din kropp är krossad, okej? Okay? Ta av det! Vad var det som var lifehacket här då? The plan worked! Now I can drink my coke from my cast! Äntligen vet vi hur vi kan smuggla in vätska på ett plan! Ett problem! Du kan köpa dricka på flygplatsen. Jag vet inte vad ni tycker. Köpa ganska dyr dricka på flygplatsen. Eller köpa gips, köpa bandage, köpa en sån här plastpåsesak som du kan dricka i. Köpa själva drickan som du ska smuggla. Skapa den här fake-gipsarmen och smuggla in den här drickan genom säkerhetskontrollen, vilket är olagligt. Music is my life. I can't leave headphones even for a second. Okej. Okay. Well, of course. There's a snack hidden in them. Jag vet inte vad ni tycker, men jag tycker alltså att det känns lite misstänksamt ifall man står så här framför säkerhetsvakten. Jag menar inte att ni ska så. Nej, det är ingenting fel på mig. Alltså, jag är helt normal snubbe liksom som har hörlurar på sig. Men hörlurar får man ju ta med sig in på ett plan. There are sweet donuts hidden in my headphones. Want some? Here you go. Är du främling där borta som jag aldrig träffat förut? Jag har smugglat in en donut i en av mina hörlurar. Vill du ha eller? Wow, vet du vad? Jag har aldrig träffat dig förut. Och det är ganska märkligt att du smugglar in donuts i dina hörlurar. Och någonting inom mig säger mig att du vill förgifta mig. Men vet du vad? Vet du vad? Jag känner mig spontan. Jag tar den. Ge mig donuten. Megan came up with a way to sneak in candy in a face mask. Candy in a face mask! Hej och välkomna till Vem vill bli miljonär? Du har tagit dig till miljonfrågan. Hur gör du ifall du vill smuggla in godis på ett flygplan? A. Du har godiset i fickan. Eller B. Du gömmer godiset i din ansiktsmask så det sticker ut och ser jättemärkligt ut. Det rätta svaret är att du kan ta med godis på ett plan så att du kan hålla det i handen. Du kan ha det vart du vill. Use edible glue. Fasten double-sided tape inside a face mask. Va? Men stopp!
Varför visar de hur man gör det här? And attach the piece with candy. Trom trom, if you watch this. På engelska så de förstår. Listen here. Nobody want to use your life hacks. You know why, trom trom? Because your life hack sucks. Please take your mask off. Candy stains on her face make Megan look like the most wanted criminal in the world. Security! Vem var det som skrev det här? Den här färgen har gjort så att hon ser ut på det här som en efterlyst seriemördare! Sen så kommer en polis och tar henne till elektriska stolen! Så hon dör! What a nice pet carrier! I'll borrow it for a few minutes! Ja men vad bra, okej. Okay. Så nu vill alltså Trumtrum inte bara att man ska smuggla in olagliga saker på flygplan. Nej, de vill även att man ska sno andras husdjur när man gör det. Yeah! Två stycken riktigt bra saker. Jens! Okej, okay, då ska vi se lifehacket. Excuse me, I need to go! Ja, nu vet jag att det är många av er som inte ser vad som är fel på den här bilden. Nu tänker jag, vadå? Vad är det som du reagerar på här? Och det ska jag berätta för er. Om ni tittar riktigt, riktigt noga på buren, så ser ni att det där inte är en riktig hund. Ja, jag vet, det är svårt att se faktiskt. Det kräver ganska bra syn. A giant hot dog is hiding behind the portrait. What the fuck? Ena sekunden så försvinner ett oskyldigt djur. Och i nästa sekund så dyker en hot dog upp. Husdjur. Hot dog. Excuse me, I don't have any luggage. Only my little bag. Sorry att jag tränger mig i kön. Men jag har faktiskt inget bagage, så det går ganska snabbt för mig. Och därför blir det okej. What is this liquid? This is my tanning spray. I absolutely need it to have a good vacation. Jag vet att det är flytande och jag vet att det är olagligt, men det är min tärningsspray. Jag måste få med mig min tärningsspray. Add boiled water to honey, stir it well and pour it into a spray bottle. Va? Återigen har Trumtrum lurat oss. Det var inte en tärningsspray. Va? Det var honung. Mmm, what a yummy honey arm. Vet ni vad? Om ni verkligen vill ha honung så mycket att ni är beredda att först smuggla på den på ett plan och sen bokstavligen slicka den från din egen kropp. Så... ja, så funkar förmodligen det här lifehacket. Vad jag tycker? Jag tycker att det känns lite desperat. But unfortunately, bees can smell my sweet spray tan. Åh nej! Jag visste att det här lifehacket var för bra för att vara sant! Vi glömde ju en sak! Vi glömde bort bina! Vi glömde bina! Ni vet de här, ni vet bina! Ni vet! På flygplatsen, alla bin på flygplatsen. De! This is a world ping pong champion! Såklart! Jag menar ifall man är världsmästare eller någonting så då går man runt med sina saker liksom i handen sådär hela tiden. Man kan inte ha dem i sin ryggsäck, det går inte. Samma sak med pokalen. Alltså jag tycker inte det där är så konstigt. Ifall jag hade vunnit en pokal någon gång i mitt liv så hade jag också gått runt med den jämt. Ja, nu är det ju så att jag aldrig lyckats vinna en pokal. När vi vann guldtuben så trodde jag, nu kommer vi äntligen få en pokal! Istället fick vi någon sorts... mördarvapen. Connect the tortilla with the salami. Men stopp! Återigen, varför visar ni hur man gör det här? Man får väl... Can you bring food snack on a plate? Bread, candy, cereal, cheese, chocolate, coffee, cookies, cracker, eggs, meat, seafood, vegetables, nuts, pizza! Du kan för fan ta med dig pizza på ett plan ifall du vill! Alltså, hela här videon, vad är det här? 18 ways to sneak pets into the movies. Ja, titta på den här thumbnailen. Den bara skriker kvalitetsvideo. Hur många visningar? Your ticket! What do you need a hat for? Vad tusan är det för fråga? Hon kanske vill ha på sig den, eller? Yo, this hat is my lifestyle. Yo, yo, yo. Whoa! Not bad! Ja, där ser ni! Så länge någonting är ens livsstil så är det fine. Spelar ingen roll vad det är! Ursäkta mig, du får inte ta med dig liket in på bion. Gravplundring är min livsstil. Yo, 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 yo. Oh, okej! Okay. Kom in! Your magician hat looks suspicious. Would you be so kind as to take it off? Sure!
Look, it's empty! Well, there you go, Fluffy! I told you you'd watch a new movie! Okej, så lifehacket här var som magi? Eller var tanken att kaninen skulle sitta så här liksom Mission Impossible-style i hatten liksom? No animals at the movies! Fine! Abracadabra! Kittens, sit down! And go! Hi girls! Meow! Det är någonting med den här videon som får mig att vilja spy. Om jag är avundsjuk på Trumtrum. Nej. Varför skulle jag vilja ha det för liksom? Det här är ju toppen innehåll liksom. Jag tyckte det var superkul när hon trollade katten till en människa liksom. Och sen var det ju ännu knasigare när katten sa miau. 13 dumma livshackar som vi förtjänar. Did you drop your phone into a toilet? Oh no, no! Stackars telefon! No! New toilet seat with a protective net will save the life of your phone. Ja, såklart. En skyddsplast med ett litet hål. Ja, det funkar ju för att skydda telefonen. Men sen gäller det också att man är väldigt, väldigt pricksäker med det andra som kan hamna i en toalett. Ja, hallå allesammans. Jag kommer precis från toaletten. Men när jag öppnade locket så möttes jag av en väldigt otrevlig syn. Det verkade det vara någon som tyvärr hade missat det lilla hålet i skyddsplasten. Ja, det var inte en så trevlig syn. Vill någon erkänna? Vad sa du? Varför vi har skyddsplasten? Ja, det är då för att skydda mobilerna ifall de skulle åka ner mot toaletten. Lägga bort mobilen innan man går på toaletten. Ja, det är en annan lösning. Men det är inte lika bra som skyddsplasten, okej? Okay? Skyddsplasten är en bra idé, okej? Okay? Den är en bra idé! Sen att det var lite avföring på plasten som sen min mobil hamnade i, det är en annan sak! Were you running to get your phone and didn't see the couch leg? Your poor toe! It's gonna hurt! But not today, because it's wearing a protective toe helmet! Ja, tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Om ni tyckte om den här videon och vill se fler liknande så glöm inte att klicka på prenumerera. Just stopp, nej stopp. Klicka inte, vi får inte ha mer prenumeranter. Vi måste stanna på det magiska numret 666.